Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Paretodesken. Det är tisdag och det är den 22 september. Äntligen måndag och ny börsvecka, sa jag igår. Det tyckte inte riktigt börserna, för det var breda ras på världens börser igår. Det började i Asien och Europa och Wall Street följde även med ner i fallet. S&P 500 stängde på minus 1,2%. Nasdaq runt nollan, Dow Jones på minus 1,9%. Och börserna på Wall Street tyngdes av sell-off i cykliska bolag. Dow Jones hade sitt största fall sedan april i år. Men Nasdaq då, som sagt, lyckades återhämta nästan hela fallet och stängde till slut kring nollan. Fallen förklaras bland annat av oro. Man är orolig för ökade restriktioner i Europa. Vi såg också att några av bankerna backade igår i spåret av den här nya bankläckan. Nikolas grundare och ordförande Trevor Milton avgick igår med omedelbar verkan och aktien rasade nästan 20%. I Asien handlas börserna idag även ner. Shanghai är ner 0,48% och HSI är ner 0,66%. Men Nikkei håller fortsatt stängt idag och här i Sverige så väntas faktiskt börserna öppna på plus. Idag får vi räntebesked från Riksbanken, men förväntansbilden ligger inte i att räntorna kommer sänkas. Istället så hoppas man på lite återköp. På Pareto har vi nu under morgonen justerat riktkurser på två bolag, både Azelio och Assa Abloy. Vi börjar med Azelio. Där hade de ju en ny emission där villkoren kom in bättre än väntat, så riktkursen justeras upp till 32 kronor aktien från 30 kronor aktien. Assa Abloy, där går återhämtningen som den ska, Anders Roslund. Ja, jag har skickat ut en uppdatering inför Q3-rapporten som kommer den 21 september. Och efter att ha pratat med bolaget så tycker jag det verkar lite bättre. De säger att kunderna kommer tillbaka nu i Q3 och börjar fylla på sina lager. Och det är ett tecken på att man har haft lite för lite lager och så behöver man fylla på. Det är bra. Mm. Och sen så går man ut och säger att våra marginaler som vi hade innan covid-19 slog till, de kommer vi tillbaka till inom 6-9 månader. Så det är två bra budskap och jag gör inget med prognoserna, men jag justerar upp min riktkurs till 230 kronor och tycker att det här är en bra köp. Det är ett stabilt verkstadsbolag, det är inte alls lika cykliskt som de andra. Så att jag tycker att de borde kunna få lite tillbaka sin premievärdering som de hade tidigare. Ja, för de brukar värderas likt Atlas. Ja, Atlas och Hexagon och de här bolagen som växer bra organiskt med hög förvärvstillväxt. Mm. De har ett mål att växa med 10% per år, 5% organiskt, 5% förvärvad tillväxt, och det har de inte riktigt nått upp till, men det är gott nog, tycker jag, att de kanske når upp till 3-4%. Men är det därför de handlas så lågt? För Atlas värdering ligger ju på EV/EBIT 20, Assas 14. Ja, det är för att man inte riktigt har... Man tyckte att Assa Abloy drabbades väldigt hårt i covid-19. Mm. Och så har man vissa frågetecken kring om de snabbt kommer tillbaka igen. Och nu tycker jag att nu rättar man ut en del av de frågetecknen. Mm. Men vilken värdering tycker du de ska handlas till? Ja, kanske en 15,5-16 för 2022. Det är fortfarande lite lågt jämfört med Atlas, men jag tycker å andra sidan de är lite för dyra. Mm. Så att, men när du hör att det är sell-off då, i cykliska bolag, är det oroande? Ja, det är det. Nu kan man möjligtvis säga att Assa är inte ett av de här cykliska bolagen egentligen. Det är en låsmarknad och säkerhet egentligen som styr. Så att, det bör ju inte tillhöra de mest cykliska i alla fall. Eller det är det inte. Mm. Tack så mycket, Anders Roslund. Och vi är tillbaka igen imorgon. Tack.